Ja. Hörrni? Vad hiskeligt vad pengar. Och vad siffror och vad telefonnummer. Hur fan ska han kunna komma ihåg allt? Men du är ju här, Kristina. Vad härligt. Ja, jag såg ju till att jag skulle komma. Jag är att jag går upp så jag kan gå ner. Vad härligt att du är här. Ja, visst är det lilla Lotta. Du är lite nu med. Har du såna strumpbyxor på dig? Fy fan. Du jag menar... tog på det, jag dem, såna push-ups. Jag prövade på, jag går dem till Svea. Hon får ta bägge stramporna på ett ben, det går inte. Herregud, har ni haft på er sådana någon gång? Ja, det är fruktansvärt. Ja, det ska jag säga. Nu kanske ni kora i synnerhet inte vet vad det är push-ups, strumpbyxor. Men det var benen är som vanliga strumpbyxor, men det som detta ska in i. Det är inte mer än så stort. Och det töjer sig inte mycket. Men det är så, vill den vara fin, då får lida pin. Ja, efter julmaten nu. Ja, ja, då är det extra viktigt om någon har klädtråsen vi kommer i. Men det ska jag säga, männen ska ha på sig de där strumpbyxorna. Det är inte det lättaste. Jo, det kvittar vilka strumpbyxor det är. Det är en gymnastisk övning i den högre skolan, ska jag säga. För då ska jag först knäla ihop det ena benet så. Och så ska jag stå på ett ben. Och få i den ena foten, det är ju inte så svårt, det vill jag inte se. Men nu ska jag ha i det andra benet, benet i det andra benet. Och då är hålet här jävligt litet. Och då ska jag upp med det som redan är fastlåst. Då behöver en hård vägg eller något du kan stösa mot. Så den inte släpper. Men lyckas jag så får jag fått i bägge fötterna. Så, sen ska jag dra. Och en drare känner ju att det är lite motstånd. Och det fattar ju jag, men det är ju det som är själva vitsen med att det ska hålla inåt. Och så drar det här går ju lätt, för jag är så stark. Så kom jag hit. Och här är det tvärstopp. Och jag tittar ner och tänker, vad fan händer nu? Jaha, det är nu problemen där jag. Och tänker, för fan, jag ska hälla i kroppen i dampernat vid is. Så jag har fått upp linningen på strumpbyxorna hit upp. Grenen sitter fortfarande här. Nu behöver vara en människa till i rummet som kan komma och taka svett. För det är att man kan nämligen inte släppa taget. Gör man det så åker de jävlarna ner igen. Men nu är jag här. Och nu ska jag bara över den kullen och den kullen. Då tänker jag flytta nävarna lite så och sen... Nu jädras, ska vi alla... Jag har fått upp dem i sig, bara trycka upp grenen. Och då... Då, mina vänner, då hände något mycket märkligt. Ni förstår, man gör så. Och inget rör sig. Allt är fullkomligt stilla. Och man känner sig som en sylfid. I en halv minut. Men sen kom ju nästa tanke. Att det som är för stort och för löst och för mycket, det försvinner ju inte inåt eller på något annat konstigt sätt. Utan man för ju det långsamt med sig hela vägen. Så när jag hade fått på mig de push-upsen så jävla dubbelåkar jag aldrig haft. Jag känner blicken, du ser på mig att jag är här. Annan
under hetare än jag. Och det glömma, så kan vi springa du och jag. Ja, vi kan röta bland hela världen och är glad. Var ska vi sova i?